Visste du att du kan koppla in annan utrustning via de vita boxarna som finns i salar och konferensrum? Vad du gör då är att du trycker på DVD-VCR-knappen och sen så drar du ut den gula, den vita och den röda sladden ifall det finns någon. Och så kan du då koppla in annan utrustning. Och det skulle till exempel kunna vara en sån här typ av videokamera där det följer med en sån här typ av sladd. Den ser precis likadan ut med där den kör bilden där igenom och sen ljudet genom den vita och den röda. Det kan också vara en stillbildskamera. Där följer också med en sån sladd som man kopplar i där. Ser också ut så på det sättet. Och en stillbildskamera kan man ju ofta filma med också. Det kan man med de som vi har. Så att där kan man också visa både ljud och bild via film i den. Ett annat exempel är ju en ljudinspelare. Den här modellen till exempel. Alla ljudinspelare har ju ett utgång för ljudet. Den brukar vara en hörlursutgång, symbolen där. Det enda som kan skilja är att sladden kanske inte ser likadan ut. Det är ju främst på att här finns ingen bild i de här ju, utan det är bara ljudet. Och av någon konstig anledning så är den svarta inte vit, utan den är svart. Men det är alltså på den vita och den röda du kopplar in de här två. Sen kan det ju vara en stor videokamera, en sån här. Där följer jag också med en sån typ av sladd som du kopplar in här bakom den luckan. Och den spelar ju in på minneskort som ser ut så. Och vill du ändå ha kameran så att den är igång och du filmar och ändå vill titta på minneskortet så kan du faktiskt låna en sån här typ av mediaspelare också hos oss. Där du stoppar in minneskortet på det sättet. Och sen följer det med sladdar till den som du kan koppla in här. Samma färger där bak och sen in i boxen. Så det finns en hel del roligt man kan hitta på i en sal. Så lycka till!